tester. Vi måste små kartan. Jag vet inte om det är rätt hus. Jag behöver ju bra mycket mer potion sådana här i alla fall. Ibland har man flax. Det var han. Det är Laura. Då ska Laura dö. Men kan hon då? Fosketen är ute i vardagsrummet med de andra. Jag letar sylt nu också, men jag undrar vad fan jag håller på med. Jag har en nyckel, den skiter jag i. Här är den.
Okej, så det finns en... Det som är bra att hålla zombiesen i liv är att de drar ju så fort Jason kommer. Kom igen då Jason, dö! Okej, dag ett klar. Ja, det här kommer ju inte glo. Det finns ju inte en sportmössa. Varför gör jag så lite skada? Varför är jag så klen på... Jag ska testa att köra Chrissy om det här skiter sig då, vilket det lär göra. Kom igen då! Men lycka till! Fan, jag glömde bort att det är här måste stå. Men nu kommer det dö, för jag kommer ju aldrig ta honom. Ändå. Just det, Jason. Just det, Jason. You have finally managed to defeat Jason, but is he really dead? We're not telling. The end. Tack.
tingen. Hur skulle det inte vara sådär? Det är ganska mysigt ändå. Det är ändå Atlus som har gjort det. De har inte gjort ett dåligt spel annars.